Mannen, wordt het vinger als ik op deur en zo hoort. Haal dan een man terug, bro. Maar pas dat hij gewoon snapt, zou ik gaan droppen over hoes en hoes met zo'n skalaat. Barn, half timme senare. Jag ber om ursäkt för det, chefan. Ursäkta mig, Ingrid. Vad är anledningen? Jag vet inte vad det spelar in idag. Vi fick ta bussen. Han skitade ut i vägen att det startade. Jag sa att det spelar ingen roll. Vad som gäller nu är att ni sköter jobbet jag har åt er. Det enda jag säger är att allting är en bra bil. Och käften! I bakluckan ligger ett svin som ni ska ta hand om. Ni vet vad som ska göras. Är han seriös eller? Yes, babe. Ja, jag gjorde stänken på mig nu. Det här är det mest stressiga jag varit med om. Ja, det går bra på mötet. Tydligen ska vi grilla. Jag ber om ursäkt för det här, chef. Han har varit jättestressad. Okej, håll käften! Hur som helst, i bakluckan ligger en foto som vi ska ta hand om. Fimpa liket i skogen, i sjön. Kasta han över en bry, jag bryr mig inte. Bara bli av med honom. Ja, klart. Så det är alltså gjort. Och inte ett ord till min man. Kapisch? Yes. Och säg till din mandeja där borta och hålla sig nu. Nej. Var det så? Älskling. Jag har dem i senare, okej? Okay? Ringer dig. Älskar dig. Hey. Sätt koppel på din hund. Det är klart. Abba, har du skaffat en hund? Ta mobilen bara. Åh, nej, inte en skitaktig bil igen! Käften! Och det optimala är att du går ut med honom minst 4 gånger om dagen. Och ge honom inte allt för mycket godis heller. Och du duscha inte honom allt för ofta. Och tvätta hans tassar. Det är fett viktigt. Bror, det är fett viktigt att du inte matar din hund med choklad. Och jag vet bästa stället jag kan köpa en mat. Puta, jag har ingen fucking hund. Kan du inte bara släppa det? Jag trodde att du hade... Kajete! Men hon satt... Kajete, jag har ingen fucking hund. Kan du inte bara fatta att hon pratar om dig? Fuck. Bara för att hon är tillsammans med chefen, mot han kan beordra oss, jag är skitjobb. Jag har nog respekt, loco. Du gör status. Jag vill bara få det här överstöket. Shit! Man är den människa där inne. Ni sa att vi ska fucking knäppa en gris. Ah, jo, för Valentina hade verkligen brytt sig om att mätta våra magar, eller hur? På vad sen? Jag var hungrig. Det är okej, du var hungrig, eller hur? Fallisa, låt oss bara få det här överstökat, okej? Okay? Jag är trött på hela den här skiten, okej? Okay? Vi tabbar oss efter tabb, efter tabb, efter tabb. Jag är trött på det här. Kolla mig, jag har fucking stressfläckar överallt. Jag ska chilla, eller hur? Jag vill åka hem till min familj efter det här, okej? Okay? Så låt oss få det här gjort. Ah, bom. Fan mannen, det blir bara jobbigare för oss att bära honom nu. Ja, som att det inte var jobbigt någon när han splattrar, eller hur? Fan, jag ska bära honom, okej? Okay? Fuck, gör du mannen? Fucking tjockis, jag pallar inte. Driver du med mig? Vi är fucking framme snart. Kan du bara plocka upp honom?
Fuck i bröstet, man. Jalla, vi kör. Jag har det fucking lättare för dig. Jag har det fucking lättare för dig. Börja gå. Börja gå. Här, släpp ner honom. Släpp ner. Fucking fucking jävla. Nu då? Gå ta honom. Hej! Hej! Hey. Du har fan rätt, hans röst är obehaglig. Kom in. Utav alla patetiska fån av Valentina ligger med så ligger hon just dig. Du vet för dem att det är det sista misstaget du gjort av. Ich weiß, puta. Kom on. Jag glömde mina jävla cig. Alejandro. Jag kommer gå hem till mina cig, okej? Okay? Jag börjar få ner huset. Jag blir irriterad och bara kolla på den här fucking jäveln, mannen. Håll koll på Alejandro, vad gör du för någonting? Mannen, vad fan är ditt problem? Du ställer till med värsta scenerna. Scenerna? Mannen, kolla på mig, vadå scenerna? Allt det här jag gått igenom, han snackar scener, vadå scener? Bro, vi ska japp dig. Japp? Japp mig? Vadå japp mig? Vad är det för? Du har fru, bre? Vad snackar du om? Vad fan är det du tänker på? Vi ska döda dig, vad fan är det du säger? Döda mig? Döda mig? Man, jag blir kidnappad 100 gånger, det har aldrig lett till mord. Vadå döda mig? Döda mig för vad? Bro, det är bara ett jobb vi måste göra. Uppdrag du har fått? Mannen, jag är din bäcknare. Abiat, jag sa inga scener. Mannen, scener. Jag är med familj till dig än vad du är till den lilla fucking olatinon, mannen. Driver du eller? Jag var på bordet bredvid ditt bord på din egen bröllop. Vad gör du? Fuck är det där för något? Dime. Dime? Ge mig en bit, sanningen. Är du dum eller? Är du dum eller? Du är helt handikappad. Man måste mata dig. Du är helt handikappad. Helt handikappad. Precis som förut. Man måste mata dig som en bebis. Man, äter den till min mun. Nej. Ta bort den från marken. Det är svårt. Ta bort den från min mark, man. Nej, vad fan håller du på med? Han var hungrig. Han var hungrig. Han var hungrig, eller hur? Vad fuck matar du svinet när vi ska knäppa honom? Driver du med mig? Tycker du det är en bra idé att skjuta honom så här? Det kommer bara låta för mycket. Vad tänker du? Sanningen, jag tycker att vi har bensindunken i bilen. Vi kommer bara gå bakom. Håll käften! Håll käften! Sluta göra ljud. Låt mig bara gå och hämta, så kan vi göra det här snabbt. Vad var det jag sa? Sluta göra ljud! Håll käften! God, vad fucking jobbar du alltså. Han är på själva vad jag. Okej? Fucking tur den här gången. Ni kan inte bränna mig. Vem fan bränner, bror? Det går inte att brinna. Ni vet om att Sverige har skogsbrandsproblem. Ni kan inte bränna mig! Vad är din story? Min story? Känner du Alejandro? Jag känner inte Alejandro. Skippa skitsnacket. Han delar inte med sig Dime med vem som helst. Dime? Mm. Jag är hans Dime Becknare, förlåt. Du är hans Dime Becknare? Dime Becknare? Okej. Helt onödigt att slå mig! Helt onödigt! Hur känner du Alejandro? Jag är hans Becknare! Du är hans Becknare? Ja, jag är hans Becknare. Fucking roll vad det är för något. Kommer ändå brinna snart.
Du kommer känna hur det hudbubblar. Hur du kommer bara skrika dig själv till döds. Hur inte det finns en enda jävla utväg. Det enda du kommer kunna göra är brinna. Och brinna. Och brinna. Du är helt störd alltså. Jag vet. Hallå mannen, vad gör du? Hur skrämmer du honom för? Jag kan du ta. Vet du vad du ska göra? Bränna honom. Hej, hej, hej! Det finns ingen anledning för det. Hej, Derek! Hej, mannen, Derek! Jag ber dig, Derek! Sluta! Hey, sluta. Oh, vad fan är det med dig? Du gjorde en tabbe! Jag gjorde alltså fucking tabbe! Hey, sluta! Hey, jag ber dig efter alla gånger tillsammans! Vad är det med dig? Just det, vart fuck har du ditt stash? Stash? Din giriga fucking råtta, mannen! Fucking snuts, mannen! Du snålar jävla! Du kommer ändå dö! Sluta! Fuck! Fuck! Hey, sluta! Jag ber dig! Brän, mannen! Jag ber dig! Pablo, bränn den jävla. Fucking help me! Du, det är fan äppeljuice! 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 Vad skämmigt! Hur fan lyckas man sådär? Är ni största amatörerna på... Amatörer? Fucking amatörer! Pablo, Pablo, ta det lugnt, ringa ner mannen, ta det lugnt! Skål! Man, gå fucking ut och bensin. Gå hem till bensin. Ingen bensin. Lyssna grabbar, lyssna vad jag har att säga. Lyssna, jag har värsta dealen för er. Enkelt. Kolla, jag har 70 lax. Helt redo för er. Det enda ni behöver är bara släppa mig. Jag har fru. 70 lax! Nej! Han tror 70 lax. Han tror 70 lax. Vänta bara. Lyssna på mig. 70 lax är inte så illa. Lyssna på dig grabb. Det är illa mannen. Det är ingenting för att man har någon stash. Hur fuck vet du det? Jag vet mannen. Ni är så fucking patetiska. Inte undra på att er fucking liga inte ens gillar er. Ni kan inte göra någonting rätt. Ni är en skam. Fattar du? Patetiska. Ha? Vet du vad, jag slösar för mycket fucking tid på det här. Eller kan du gå och hämta bensinen? Hej. Du kommer garanterat brinna nu. Vem glömmer stänga bagageluckan? Sykande. Hey, lyssna. Ni ska ändå bränna mig och göra hela er fucking grej. Om jag i alla fall får sista blås. Hej, du vet att jag inte röker, va? Pablo? Pablo, mannen? Pablo, mannen, vad händer? Är du vaken? Fuck. Mannen, vart gick han? Vad? Jag hittar dem. Ja. Kings over.